Hej hej, det är många som önskar att jag ska filma ett ihopsläpp och ni, ja, jag antar att ingen har missat vad som hände förra söndagen när Staffan, Mini och Daisy gick bort. Många undrat och vi har inte fått tag i minken än, fällan står vid kaninburen. Men nu har vi gjort så att vi har säkrat insidan, alltså vi har så här borrat fast plankor så att den kan inte komma in på insidan av lekstugan. Och jag brukar göra de här ihopsläppen, alltså när jag släpper ihop många kaniner på våren. Men nu har jag ju inga pensionärskaniner kvar och behöver ta någon hänsyn till. Därför kan jag släppa ihop dem nu och vi kommer släppa ihop Pim, Pim, Bella och Zorro. De har ju gått ihop sen innan. Kommer vi sätta ihop med Turbo. De gick med Turbo i somras så att vi får se hur det går. Och sen ska även Amy och Issy få komma med dit. Och det blåser som 17 och jag är ensam och filmar det här. Så att ni får inga så här jättebra vinklar. Men jag ska börja med att hämta Pim, Pim, Zorro och Bella, för de är ju går tillsammans nu också. Och sen så bär jag dit Amy, Issy och Turbo för sig igår. Ja, så här har vi då gjort. De är borrade från utsidan. Och vi har slagit ner spikarna så det inte står in och sådana. Så att minken kan ju inte ta sig in här. Jag började med att ta hit Issy och Amy. De går ihop och så får de träffa Turbo och se hur de reagerar. Turbo har inte träffat dem. Och jag, för er som har missat det, Turbo och Zorro, de två svarta, är kastrerade. Så att det är två kastrerade hanar med fyra honor blir det väl. Ja, men de verkar inte bry sig jättemycket om varandra. Men nej, jag vet inte om ni hör det på kameran. För det brusar inte, men det blåser jättemycket. Tycker du om Turbo? Tycker han var fin? Ett tips är i alla fall om man släpper upp kaniner så här. Det är att ta dem på en yta som ingen av dem har revir på. Och det är ingen som har det här. Och sen har jag som sagt ganska lite spån. Jag fyller på det sen, för att när vi släpper in de andra tre så kan det bli ett jäkla race här inne, och om det är mycket spån så blir det jobbigt för dem, så att det är enklare för dem att ha ett tunt lager. Sen när de har lugnat ner sig så brukar jag fylla på. Och sen har jag ingenting i buren, inget hus, ingen sitthylla, ingen mat och vattenskål, ingen hö, ingen mat, bara för att de ska koncentrera sig på varandra. Ja, men de här tre verkar inte bry sig jättemycket om varandra. De verkar ha stor respekt för Turbo. För er som undrar då, så Amy är ja, 8 månader kanske och Issy är nog 9 månader. Turbo fyller 2. Men han är jättesnäll med andra kaniner. Det jag tror kan bli mest kaotiskt, det blir Zorro och hans brorsa. För de gick ju tillsammans förra sommaren, men de har tjafsat mellan gallret mycket då, så att vi får se hur det blir. Jag vet inte om ni hör hur mycket det blåser, det blåser storm ute. Men här inne så brusar det inte i alla fall. Ja, men jag tror det verkar inte hända så jättemycket med de här. De verkar ha stor respekt för varandra. Eller de verkar ha stor respekt för Turbo. Ja. Så, nu har jag de andra tre här uppe. Och de går ju redan ihop sen innan. Och jag tänkte faktiskt börja med att släppa ner dem en och en. Jag tänkte börja med faktiskt en Pim-Pim, tänkte jag. Som backar in i väggen. Ja, är det läskigt? Men ta det lugnt! Hon är ju rädd för minka på fan. Hon vill ju inte vara. Ah, fan vad du är. Där är hon och Turbo. Turbo verkar känna igen henne. Så att de här liksom, alltså. Du ser att det här går inte upp liksom. För det är med skruvar. Ja, jag tror jag kan släppa ner allihopa. Det verkar inte vara något stort. Det är ju Zorro som man måste, för det är han som är den som bestämmer. Så det är det de måste göra upp. Så vi släpper ner Zorro. Och där har vi Turbo, så att vi får se hur han reagerar på det. Vi ser. De där två. Är du snäll, sa du? De där har två ju gått, alltså de här har ju gått ihop i somras, så att det borde inte vara några stora saker. Och så ska vi sätta ner lilla Bella också som är kvar. Så. Men Amy, det är faktiskt bra om du är med de andra. Oj, oj, oj. Ja, jag vet inte, jag ska få en bra vinkel. Det är kanske svårt för er att hålla reda på dem, men det där är Zorro och det där är Turbo. Sen är det med mycket, när det blir mycket tjafs och det blir mycket spring, då kan det bli så att de som går tillsammans, att de börjar tjafsa också för att de liksom drar ihop allihopa. Men Amy verkar inte bry sig jättemycket och inte Issy heller. Hej gumman! Så de verkar ha det rätt mysigt.
Jag märkte när jag skulle ta upp Pimpin att hon var, och när jag tog hit henne att hon var jätterädd. För att hon, ja, hon är ju väldigt rädd för minken. Såklart. Och vi har fällan, jag vet inte om man kan se den här. Den här, under det där granlyset där. Där står fällan. Oj, oj, oj. Här är lugnt. Ja. Det ser nästan svart ut. Där har vi alltså Zorro. Det är Turbo. Som, jag kan förstå om ni inte kan se skillnad på dem, det är knappt så jag gör det själv, men nu har jag lärt mig att de är lite olika. Men de är ytterst lika. Ja. Så det här är ju fördelen med att ha så lugna och snälla kaniner, att det brukar inte vara några stora tjafs. Riktigt. Ska du gå och hälsa på de andra Turbo? Du så liksom så... Ja, gå och hälsa. Oj, jag gömde du bakom mig. Så man kan sitta här i hörnet, för då kan man nog se alla. Hej gumman! Hej! Hej! Ta det lugnt. Brr. Bella verkar vara sur. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Lugnt! Men lugna, ser du, nu bor som är Zorro och de två bor ihop liksom. Nu, det där är ledarskap nu, det är som Bella vill bli ledare här nu. Men det är väl inte Zorro att hon ska bli. Och så här ser jag ut för att de stänker spån på mig. Oj, oj, lugnt. Så det är viktigt som jag, för jag har inte tagit ut och motionerat dem här idag. För att de får väldigt mycket motion att hålla på så här. Ska vi se. Nu håller grabbarna på. Så ska vi se vad jag kan se. Den här längst bak där som den. Oj, den kan den är Turbo. Och det där är Zorro. Ja, prr. Lugn. Bra. Hoppar så. Som jag säger, alltså det här, vissa vet ju inte när man ska sluta, men alltså när de hoppar runt så där, det är liksom inte slagsmål, utan det är mer visa hallå jag bestämmer. Men det där är Zorro, det är Turbo. Och ser du, nu har de börjat hålla på, då börjar alla kaninerna hålla på. Stackars Isu gömmer sig bakom mig. Hej gumman, kom ut. Jag blir helt spånig. Lilla gumman. Ja. Ja, nu börjar grabbarna hålla på. Killar, lugn och prrrr, ho, ho! Ho! Lugnt, lugnt, lugnt. Bra, duktiga. Tjejerna håller ihop. Och Kissy. Det med grabbarna som håller på. Vad fin du är i pälsen, Zorro. Jag tror det är så här. Zorro var den som bestämde förut. Och Turbo var jättelåg i rang. Nu tror jag att nu har Turbo alltså, biffat till sig väldigt mycket under vintern. Och jag tror att han har tuffat till sig och Bella också. Så jag tror att de börjar kräva en högre rang. Som ni märker så både Amy och Issy, som är lägst i rang. Eller som är inte lägst i rang, de är yngst. Lägger sig direkt för att vara lägst i rang. Och som ni ser är inga stora saker. De springer runt, hoppar lite, stampar. Håller på. Pimpin verkar inte bry sig heller. Så det verkar ju som att antingen blir det Turbo eller Zorro som får bestämma. Och så blir det Bella. Som sitter och tittar genom ett hål. Ja. Ja, lugn. Lilla gumman, är de läskiga? Oj, nej. Man fick inte röra. Får du skydd? Så att de, alltså Amy och Itzy och Pimpim verkar inte vara intresserade av att ha någon hög rang, utan det är de här två framförallt och Bella lite, men hon verkar som att ge upp. Mår ni bra? Oj, oh, vad det är jobbigt, Zorro. Nej, är det Turbo? Vem är det där? Men det där är Turbo, ska jag vara. Det är Turbo. Oj, oj. Oh, man måste vila jobbigt. Det är bra att du tar på dig som är lite tjock. Får bättre på kondisen.
Fast Turbo har faktiskt en väldigt bra kondis, men han är lite rund om magen. Men, ja. Sen där tror jag. Så det Amy visar ju direkt att hon inte bryr sig. Oj, oj, oj. Men Is är ju jätteoskyldig. Du får ta bort på henne. Nej, sa du. Du kastar de spån på dig. De kastar spån på mig också. Gud, jag spån över hela mig alltså. Usch. Oj, ja, men bråka inte. Han låg ju ner och vila. Grabbar. Oj. Ho. Varför jag säger så här liksom så här ho och prr och lugn. Det är för att de måste, för att de ska tagga ner. För att annars så. De lyssnar ju på det. Jag testar det här och inte säger något. Nej men, tjejer. Ja, där har vi honorna. Och där har vi hanorna. Och ja, jag säger det igen, de här två är kasterade. Och de har gått ihop förut så att det. Och det har fått jättebra så att. Det är bara lite. Göra upp vem det som bestämmer. Och då håller de på så här, inget man behöver vara rädd för. Så länge de inte liksom börjar hålla på och tjafsa jättegrovt. Och det gör de inte. Men de blir trötta båda två. Behöver inte hoppa mer idag i alla fall. Ja men du bor ju med Pim-Pim så då. Men det behöver du inte nosa på. Jag har ju öppnat väggen här så att de har båda. Så som sagt kan ingen kanin gå ut eller en mink ta sig in hit. Så att de kan gå här till våren. Eller hur? Mm. Men jag tror jag ska ta avslut här för sen ska jag ställa in liksom hus och mat och vattenskål. Men jag kommer vänta med det tills de har gjort upp. Men ja, Turbo verkar tröttnat och Zorro också. Så att de ska nog vila lite nu. Sen drar de väl igång igen, gissar jag på. Så, nu har de lugnat ner sig lite. Jag ställde in en höhäck, eller det är en sån här grej man ska ha blommor i. Men det funkar bra som höhäck när de är så här många, för den är så stor. Och ja, de kan hoppa i den, men de kan inte fastna, de kan hoppa ur igen. Så jag har ställt in ett hus där och den här som är fullt med vatten. De har druckit några stycken. Det är viktigt när de har sprungit så här. Issy drack och Zorro drack tror jag det var. Men jag tror inte de här sätter. Här är Amy. Är du törstig? Nej. Men den kommer stå här på sidan. Så får vi se. Så ska jag få en matskål men det är inte Pelles dags än. Viktigt. Så andra huset de kan gå in och ut i. Som är ganska stort. Det är en överdel till en kattlåda egentligen. Men det funkar. Vi har haft det som hus. Ut så det har funkat bra. Även som vi har haft mycket kullar i den där. Nästan alla våra kullar är födda i den här. Så. De sitter här utanför och äter. Det som är så bra med den här är att den är så pass lång så de kan liksom äta vart de än står. Särskilt nu när de är lite, ja men vissa som visste som har jättestor respekt, hon vill inte gå nära Zorro liksom. Och då om Zorro så där och äter så kan hon ändå ställa sig där och äta. Så det var lugn. Ja. Där sitter Turbo, jag tror han har råkat fått någonting i ögat som ni ser där. Jag tror han har fått en smäll där. Men jag kollar på honom och det ser inte så farligt ut så jag tror bara att det läker. Oj, lugn! Ja, det ser ju liksom, vattnet har stått här, hur länge har stått här? En minut typ. Så att, men jag vill ändå att de ska ha tillgång till vatten nu när de har sprungit så mycket. Ja. Men det tror jag var det här som, ja, skulle filma. De funkar bra. Lite springa här ju, men det är ju alltid. Ja. Mm. Så det är inga större tjafs. Vilket är jätteskönt. Men vem är det som sitter och stampar? Är det Issy? Ja. Så nu får de Issy lite mat också. Det roliga är att jag vet att Amy här är yngst av alla. Och hon är störst i storleken nästan. Det är lite kul. Men ja, de håller på sådär liksom så det är inga stora saker. Jag vet inte, Turbo och Zorro verkar inte vara klara riktigt med sitt bråk. Men som ni ser så går de bredvid varandra och äter. Men jag tror att det är Zorro som bestämmer som vanligt. Ja, så han kan hoppa upp sådär. Och hör att det är liksom så packat så att han kan ju bara gå ut igen liksom. Det är ingenting som de kan fastna i som att den inte hänger på väggen. Som... Annars är det ingen bra om man har sådana här hängande höhäckar och fastnar. Det kan ju vara livsfarligt, men det där är ingen fara. Och så det är som ni ser, det är så stora
det är flera centimeter mellan gallret så att ja, de kan inte fastna. Vilket är jättebra. Den där har jag använt till många kullar också när de har fått många ungar så att alla kan äta. För jag kan inte ha höet löst när de äter så många kaniner för det kommer ju bli jättegeggigt och de kommer inte äta ur det liksom. Ja, så han hoppade bara ut. Lätt och fint. Så det är ingen fara med det. Men jag tror att det var det här, så nu har ni sett hur det ser ut när jag släpper upp dem. Så jag hoppas att vi tar den här jävla minken någon gång. Men det tror jag att vi gör. Det jobbiga var att snön har ju smält bort nu. Så den har ju mycket lättare för att fånga liksom andra djur nu än kaninerna. Så att den är inte desperat behov av att komma hit. Men vi hoppas att den gör det så den kan gå rakt in i fällan. Så att vi aldrig mer behöver se den mer. Så hörs vi nästa video. Hejdå!